som bodde närstans i Kåtnäs, lamme mamse, han var blå. Kåtong, kåtong blå. Han var ylak och skrajk och råd att er han låg i vackon mitt i rummet. Ej en riktig kåtongvagg där heim. Mam han sak var ge ännu för rådas. Nej nu tror jag nog vi flyttar jag och frassin. Töj är blå. Kåtong, kåtong blå. Och så får hon att måta pede som är stigit sträck i klockarbackan. Och en riktig kåtong frassat upp. Men just för bila hjälma frassin. Så var för källjen ut i dig. Det är task och korot, kåtong dig. Det var just en bekåtong boden fast i annan dig ner i backan. Det är task och korot, kåtong dig. Förrådas, nej nu tror jag nog vi flyttar. Jag och frasin. Du är blå. Kåtong, kåtong blå. Och så får hon att mota pede som är stigit sträck i klockarbackan. Och en riktig kåtong frassat upp. Men just för bila hjälma frasin. Så var för källjen ut i dig. Det är task och korot, kåtong dig. Det var just en för kåtongboden fast i annan dig ner i backan. Det är task och korot, kåtong dig. Det är task och korot, kåtong dig. Det är task och korot, kåtong dig.